Han utmanar, gör det bra, den passningen. Och så här är det nästa läge och så kuttar bollen i stolpen. Och på något sätt så virkar sig Malmö fram till ett friläge för Molins och då prickar han stolpen. Här finns Oremo. Vad kan Oremo göra? Leta skottläge, kommer han till det? Ja, det är svaret och då får Johan Vila göra en stor räddning. Det är ett bra avslut när han kliver in i banan och får till det där vänsterskottet. Vilan som knappt har rört bollen på första halvlek. Dryga 190 centimeter. Han har väldigt fin träff av Eikrem. Behärskad. Med en bredsida och ändå med den farten. Den är bra. Molins gör mål! Och han kan inte hålla sig. Han sliter av sig tröjan. Och han ställer sig mot hemmapubliken. Och menar på att så där ska det gå till. Molins spräcker Malmö nollan. Och hela stadion skanderar Gische, Gische, Gische. Ja, han sa ju att han skulle göra mål. Och det gjorde han ju bra. Han kliver fram mot den främre delen. Och får en väldigt fin träff på bollen. Däremot bikiniöverdelen, den var ju lite tveksam. Tre Ålandskamper på sin meritlista. Tinnerholm också det. Spelade med landslagsmeriter. Här vinner just Tinnerholm bollen. Inspelet är för Molins! Och titta Molins! Han visar teknisk briljans! Klackar i bollen, så det ska inte gå att göra. Men hur vackert är detta? Det är ett sanslöst fotbollsmål serverat Guillermo Molins. Vi som tittar på bockar, bugar och tackar för uppvisningen. Men vad är det han gör? Har ni sett? Det är ju så kyligt. Det är ju så löjligt vackert. Så man vet ju inte om man ska skratta eller om man ska fälla en tår. Och så slapp vi och se bikiniöverdelen den här gången. Det tackar vi också för. Ja, gissas vilket mål. Nu är han ännu en större på stadion i Malmö, Guillermo Molins. Undan Hedvall, Rodic, Rodic, Rodic i mål! Rodic i mål! Och nu läcker Gävle igen och Rodic kastar tröjan. Och Rodic får varning och nu gör Malmö mål. Det är 3-0. Och det här får väl betecknas som en målvaktstavla. Och det fortsätter att regna in mål i Gävles målbur. Rodic, liten vinkel. Nej, den där ska Hedvall ha. Den där ska Hedvall ha. Och gör han på det där viset så får de ta in Hugosson. Ja, det är ju en jättegroda. Det är ju en jättegroda.